Hej på er nördar, välkomna hem till mig! Idag är det ett väldigt speciellt avsnitt, för jag har äntligen fått ta över. Efter alla challenges som vi har gjort på den här kanalen, som ni har requestat, så tänkte jag att nu är det dags. Nu tycker jag ska få bestämma vad jag ska göra, så jag gjorde min egen lilla bucket list. Lite mer budgetlist. Sen var det så att många av de här blev ratade tyvärr. Till exempel, spela bowling med kungen? Nej, det skulle inte gå. Han är tydligen upptagen. Här är det en ganska rimlig idé. Mata en vit haj. Åh nej, det är för farligt, det kan vi inte göra. Köra en snabb månlandning. Nej, det blir för dyrt tydligen. Till slut var det bara en lapp kvar. Och det var åka ribbåt. Det står inget på lappen, för det här är mitt avsnitt. Jag får göra vad jag vill! Okej, så grejen är, Athena åker ribbåt. Nästan varje gång vi spelar in någonting så berättar hon för mig hur kul det var. Och jag har hela tiden tänkt att, vadå, man åker på en båt. Men det går tydligen sjukt snabbt, det är tydligen sjukt roligt, så jag har alltid velat göra det. Och idag när jag får bestämma vad jag ska göra, så är det det vi ska göra. Så hoppas ni är lika taggade som jag. Jag är mest glad för att jag har fått bestämma något. Det känns kul, nu går vi! Vilken härlig höstdag. Jag tror att det är ganska bra när man ska ut på vattnet. Det är också ganska vindstilla. Eftersom det är mitt avsnitt idag har jag också tagit in en gäst. Dagens gäst är Moa Murderous. Hallå! Vilken fint hopp du gjorde. Ja, tack. Är du redo att åka lite ribbåt? Jag är jättetaggad. Let's go! Yes! Hej, Frej! Hallå! God dag! Hej! Pelle. Jonas. Hej Moa. Vad är det här för något? Det här är båten alltså. Det här är en ribbåt med 600 hästar. Den går i 54 knop. Det är ungefär 100 km i timmen. 100? Jäklar. Ja. Det är ju nice. Det är snabbt. Vad är det man ska tänka på när man åker? Man ska tänka på att rida lite lätt, som vi säger. Det är därför vi har såna här jockeysäten, så att man inte tar några hårda smällar med ryggen. Det ser verkligen ut som en sadel. Är ni redo? Ja, vi är så jag redo. Jag är jättetaggad. Ja, då byter vi om. Vi ska byta om. Yes. Ja. Kläder, det gillar jag. Wow. Okej, okay, let's do this! Bye! Nu ska vi ut på sjön. Åh, gud. Vad spännande! Nu kommer en bro här. Får vi plats här under? Bro? Oh my god! Oh. Det här. Det här kommer inte gå, eller? Yes! Åh, herregud! Det var verkligen jättekul, men också lite läskigt. Så kändes det liksom väldigt bra till slut. Nu ska vi göra en liten mini-challenge. Måla sig själv, självporträtt, så bra som möjligt. Ja. Är du redo? Jag är taggad. Okej, Pelle, full gas då! Då kör vi! Okej, då sätter vi igång här. Ja, men det här är lugnt. Jag blev en liten tjockis. Lite krull sådär. Oh, yeah. Börjar vi klar? Ja. Okej. Är du nöjd med din täckning? Jag är faktiskt väldigt nöjd. Men okej, vi visar på tre då. Okej. Ett, två, tre. Men vadå? Det där är ju jättebra. Ja, men det var ju också roligt. Men det ser ut som att jag har väldigt darrhänt när jag drar mina linjer. Det ser ut som du står och darrar lite. Ja, det kanske jag gjorde också. Ja. Jag är ändå rätt nöjd med min. Det tycker jag du ska vara. Du har ju dragit nästan raka streck. Ja. Du vet, jag är snabb. Ah. Man måste vara lite ninja. Det är det. Okej, okay, Abby som filmar, vem vinner den här challengen? Jag tror faktiskt Moa. Moa är det? Okej, okay, jag hade en match. Jag kände det på mig. Ska vi gå i land och ta lite lugnt? Ja, det låter som en bra idé. Ja. Man känner sig så smidig i den overallen på land. Ja, jag känner mig nästan som en astronaut. Ja. Så. Det är skönt att pausa lite känns som, när det går liksom snabbt hela tiden. Chilla lite. Ja. Ha, vad tyckte du om det här då? So far? Alltså, det är askul. Ja. Jättekul. Har du gjort något sånt tidigare? Nej, faktiskt inte. Inte båt eller bil eller någonting. Själv då? Du har aldrig åkt bil? Nej. Inte jag heller. Klart jag har. Men jag tänker mer så att du racer bil. Ja, så snabba grejer. Ja. Bara ta den här grapen. Ooh, snyggt. Right? Jag kastar dig nu. Okej. Okay. Solen är över. Ett, två, tre, nu. Oh, so close! Ah. Men det där fixar de i post-redigering sen. Ja, precis. Så det är lite.
så bra. Första försöket. Precis som jag. Okej, okay, ska vi åka med båt? Ja. Kom igen. Jag vill gärna köra båten nu. Åh, jag vill också testa. Innan vi börjar med det här, ska vi köra båten. Gör inte det om vi inte har ett proffs såklart. Mer. Det här känns ju supersäkert. Vad bra. Så kör på. Yes. Håll i er nu hörni. Ändå att köra, men också några av de där, jag vet inte om det kallas donuts när man åker på havet, men när man åker liksom psh, runt, när man känner den där G-kraften, det var coolt också. Bra! Alltså jag tyckte det där var läskigt. Tyckte du det? Ja. Det tyckte inte jag. Alltså, jag det typ var som man ska köra rakt in i all skog och träd hela tiden. Jag tyckte du skötte det bra i alla fall. Tack! Vilken bra dag, eller hur? Ja, nu är verkligen. Vi snart framme här. Ja. Ska bli skönt att komma i land igen. Ja, faktiskt. Alltså det har varit jättekul. Mm. Det här är ett av de roligaste sakerna jag gjort i mitt liv. Det går så fort och så vet man att det finns risk att flyga av. Så det gör det här lite extra spännande. Den spänningen är nice. Ja, Pelle, kan vi gasa igen? Kör vi! Allt vi kan! Kom igen nu! Det var nog ändå så roligt som Adriana sa att det var. Vilket var oväntat kul. Jag tror det var det hon använde. Och jag gillar oväntat kul. Hörni, tack för att ni kollade. Tack för att du var med. Tack själv. Och du stannar väl till Q&A video vi ska säga va? Absolut. Ja men grymt. Då får ni se mer av den här sköna tjejen. Vi älskar er. Puss och kram. Ses på vattnet. Bye. Hej då. Klicka här för att prenumerera på kanalen. Det är viktigt för att få massa notiser när vi släpper videos. Precis. Och sen kan ni klicka här för att kolla på andra videos vi har gjort. Vad kan man mer? Glöm inte bort att gilla och dela videon. Mera vänner. Er farmor kanske vill se den. Eller katt. Katten. De räknas då som en view på YouTube. Ja. Jag tror det. Kattviews. Ja.